Rollo57, den verksamma mängden i milligram av ett läkemedel följer formen. I är lika med 25 plus 25x multiplicerat med 0,98 upphöjt till x. Och det är två x där som ni ser. Och där x är tiden i timmar, när blir den verksamma mängden maximalt och hur stor blir den då? Eh, Okej. Okay. Som sagt, vi ska använda den här grafen. då jag ska bara skriva 25 plus 2x multiplicera med 0,98 upphöjt till x. Så har vi den Graph. Draw F6. Jag ser inte den, som sagt, zoom. Auto, brukar jag titta. Då ser jag att den... och jag kan göra zoom out igen så att det blir mindre. Som vi Och det, Man ser där redan att det finns maximalt, men om ni vill verkligen se Zoom out ännu mer. Okej, okay. då ser jag mig. Vi ser ungefär vad det handlar om. Okej. Okay. Eh, hur räknar man det? Maximalt i är så g-sål fortfarande f 5. En, när man pratar om maximal så det finns max och min där. Så kan vi kan trycka max och där är f2. Så trycker den där. Och det skulle vi ha... Vi ska skriva lite. Vi skulle ha x-tiden efter 49,49 49 timmar, ungefär 49,5 och då har den verksamma mängden eh, milligram, då, 61 milligram. Jag skriver det. Ni kan skriva det, verkligen. Jag behöver inte skriva någonting. Alltså efter 49,5 timmar eh, då har man maximalt 61,4 milligram. So,